demonstration av den tyska Volkswagen dag och fjärde. Här är generalerna Svedlund och Tam. Här prins Bertil och direktör Dymling i Scania Vabis. Fram till i bilen finns utrymmen för reservdäck och bagage. Motorn ligger bak till. Den är på 25 hästkrafter, fyrcylindrig och luftkyld. Och nu väntar general Svedlund och direktör Dymling på demonstrationen. Från början kan man konstatera att den lilla vagnen har mycket goda vägegenskaper och är ettrig och hårdför värre. Volkswagen tillverkas i Wolfsburg i brittiska zonen och tillverkningstakt